God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Och den börjar vi här från bilen. Idag är det söndag den 21. Klockan är 10:45 och vi är på väg till Göteborg. För att den här mannen ville gå på Hammarby. Så då har han lockat med mig. Och så lockade ville jag så vi ska. Det är en plikt. Det är en plikt, okej. Okay. Det är en plikt att gå på Hammarby. Och han lockade mig med att gå på Ullared. Och det är väl lite kul. Så att vi har nu precis varit i stallet och gjort mina sysslor. Och nu har vi börjat rulla då. Och vi kommer väl vara framme. Ja, var är vi framme? 2, 3. Ja, 2, 3. Med någon paus någonstans. Så 2, 3 någonstans. Och matchen är vid 16:30. Och vi har lite roliga planer. Ikväll efter matchen så ska vi spela bowling med min brorsa och hans fru. Så det ska bli kul. Och sen imorgon så ska vi då till Ullared på vägen hem. Så att från innerstan Göteborg till Ullared är det typ en timme. Och då är planen att min syster ska komma och gå med oss på Ullared. Så vi har roliga saker framför oss. Update. Klockan är 13:30 och vi har nu stannat här en sväng för att kissa lite. Nu ska vi se. Och vi har bytt förare, så jag ska köra sista biten. Och det är 1:25 kvar, så att vi har inte långt kvar. Och klockan är som sagt 13:30. Så att vi ligger verkligen i fas. Vi kommer vara framme vid 3. Gött va? Vad vi är duktiga som ligger i fas, Carl. Sista biten. Here we go. Ja, det är inget fancy det här om du tror det. Okej, nu har vi kommit fram till hotellet. Oj, kolla utsikten. Är det inte? Nej, vänta, vi skulle till Hisingen. Jag tror guys spelar idag dock. Någon spel på Gamla Ullevi. Nu har vi lite tidspress. Så att jag ska bara byta om. Jag har ju liksom mjukiskläder på mig. Så jag ska byta om. Gå på toa. Och sen så ska vi till bilen igen. För att åka till Hisingen då. Där matchen är. Så yes. Bara byta om. Okej, ombytt. Släng på mig jeans. Nu så ska vi sticka. Jag kommer lämna kameran här på hotellet. För att jag kommer absolut inte få med den in. Är jag nog ganska säker på. Så ni får hänga med lite på mobilen. Matchen är klar, alltså ser ni hur rör jag? Alltså, det är så kallt. Vad är klockan? Den är typ, klockan är 6:30. Vad tycker du? Vad är ditt expertutlåtande över den här, the outcome? Ja, det blev ju torsk. Men som sagt, jag har varit på den här arenan 5 gånger tror jag. Jag har aldrig sett Bayern vinna här, så det verkar inte gå att vinna på den här. Nej. Men det var ändå en rätt jämn match. Faktiskt. Ja. Jo, men det var inte så att de råtorskade. Det var ändå lite spänning. Ja. Absolut. Nej, så att nu så ska vi rulla tillbaka till hotellet. Vi stannar ju på Gotia Towers. Och ikväll så ska vi ju då
spela bowling med Mats, min bror då, och hans fru. Så det ska bli jättekul. Så vi ska hem och värma upp oss. Alltså mina händer är så stela. Alltså hur ska jag kunna bowla när jag just nu? Alltså jag kommer stå där under handfatet och bara värma, alltså sönder mina händer. Nu har vi kommit tillbaka till hotellrummet. Käka lite. Mm, gud vad gott med varm mat. Efter den här kylan. Så att, verkligen. Vi hinner inte så mycket mer. Och vi orkar inte mer än detta. För vi ska ju då möta upp Mats och hans fru. Klockan 9. Så vi ska äta. Nej, det börjar 9. Ja just det, så är det ju. Det börjar ju 9. Just det, vi bokade ju 9-10. Så då ska vi träffa dem innan dess. Ja, så vi ska äta, ladda batterier. Och sen ska vi möta upp dem. Det är planen. Så där hörde ni, nu börjar det bli dags. Klockan är 8:55. Och nu så ska vi gå, eller ja, sätta på oss kläder. Och så, och sen så ska vi gå till spårvagnen helt enkelt. Så ska vi möta Mats då. Och Svan, kolla hur fint det var. Kolla. Wow. Ja, så att nu blir det match bowling. Vi spelade faktiskt bowling för inte så länge sedan. Med en kompis och hennes kille. Och alltså jag är verkligen typ ingen... Oj! Jag har så lite erfarenhet av bowling. Jag, alltså innan då att vi spelade med min kompis och hennes kille. Då senast jag spelade var typ när jag var 10 år. Men det roliga var att då... Med min kompis hennes kille. Då så gjorde jag faktiskt en strike. Jag är så stolt. Så idag måste jag ge 2 strikes. Mm. Nu är bowlingen slut. Och det gick så dåligt för mig. Alltså det var katastrof. Alltså jag skapade bilvägar på mina poäng. Alltså det var torrt på ett sätt. Jag vet inte vad som hände. Men det gick så dåligt. Alltså när vi spelade Karlskrona då var jag typ duktig. Men idag, det var katastrof. Men du var ändå ganska bra. Ja, och första serien gick bra. Sen gick det utför. Sen gick det utför. Men det var kul, var det? Men alltså den här timmen, det går så fort. Man vill ju typ ha 1,5 i alla fall. Så att man hinner lite mer. För tiden bara flyger förbi. Men nu ska vi in här på hotellet. Wow, gud vad fort den här gick. Jesus. Vad gör du nu? Nej, men är det marken? Ja. Nej, men usch, vad obehagligt. Ställ det. Nej. Det här. Den viewen ändå. Den var inte tokig. Idag nya möjligheter. Idag är det då måndag, klockan är 10 och vi ska ju gå på Ullared, eller GKs Ullared idag. Och vi har kommit fram nu, så att om jag vänder kameran nu så ser vi, okej, okay, alltså där är hotellet. Jag tänkte att det skulle varit gult här nu, men det var lite för tidigt. Här kan vi kolla åt höger. Och där ser vi gult. Nej, men du kan köra in här borta. Ja, vi ska försöka hitta parkering. Här kanske vi kan köra in. Nu gör vi U-sväng. Orutinerade snarare Ullared-shoppare. Carl har ju aldrig varit på Ullared innan. Så det här blir spännande. Nej, men du har ju inte varit här. Du sa ju det att du inte hade varit här. Jo, för typ 15 år sedan. Aha. Jag trodde att det här skulle vara... Jag var där innan det var... trendigt att åka hit på den här Ullared. Du, det tror jag absolut inte. Nej, jag har ingen aning. Jag trodde att det var att du inte hade varit här. Nej, jag har varit här en gång. Ja, vi kan nog svänga in här. Ja, så att vi ska möta upp min syster. Hon har också åkt hit.
Så vi får se om vi hittar henne här någonstans på parkeringen. Och så ska vi gå på gaykurs och jag ska kolla på hästavdelningen för det mesta egentligen. Och Carl vill gå in på fiskebutiken. Så att jag tänker så här, har du tröttnat på oss, då kan du gå till fiskebutiken. Mm. Så kan du komma in sen igen. Vi har gått runt här på Ullared ett litet tag. Klockan är typ 11 och nu har vi gått ner till hästavdelningen. Ni ska få se min korg. Nu har inte vi kom precis hit så jag har inte plockat något än. Men här har vi plockat. Det är min jacka. Men här hittar jag lite kläder och sådär. En sån feting ska jag ha. Se vart jag ska ställa grejen bara. Jag har hittat hans kraft. Och den. Jag ska kolla lite mer. Gud vad tungt det blev. Här har vi våran vagn. Hur mycket tror du att ditt kommer landa på? 1000. 1000. Jag har ingen aning vad mitt kommer landa på. 2. 3. 3? Mm. Tror du det? Det är ångest. Jag ska ha en Red Bull här i alla fall. Jag har inte druckit än idag och det känns. Så nu så ska vi kolla på lite snacks till bilen hem. Men alltså vi ligger i fas ändå ganska bra tidsmässigt. Vad är klockan? Ja, det är min stress. 13. Vad är den? 13. Ja, den är bara 1. Så det är skitskönt. Så, nu har klockan blivit 2 och vi är klara. Alltså det var så kul för på Snap så var det någon som frågade såhär, ska du göra en haul? Och jag bara, alltså jag vet inte ens om jag kommer få ihop till en haul. Klipp till att vi, okej, nu var det vi sammanlagt 4000. Mm. Ja, det får bli en haul. Men alla grejer är inte mina. Majoriteten är mina, men inte alla. 1000 kronor är mitt. Ja, vad har jag köpt? Fast grejen är att jag har köpt hästfoder och det är dyrt. Och det var ändå billigare här än vad det är. Hästmagnesium kostade 339. Det var ja, det. Exakt. Nej, det dyraste var faktiskt jag. Jag köpte något för... Vad köpte du? Min fiskväska kostade 399. Mm. Det var det dyraste vi köpte. Ja, för jag köpte liksom mineral... Nej, jag köpte magnesium, jag köpte kraft, jag köpte B-vitamin. Allt det går på en 1000-lapp typ. I matväg till Meffe liksom, och tillskott liksom. Så att, ja, och det är ju till och med billigare här. Men nu så ska vi börja rulla. Jag ska köra första biten, sen så ska jag facetima med Ofelia. Vårat söndags facetime. Så nu ska jag sätta på... hem. Och vi har 3,5 timme. Vi kör samma. Jag pallar inte den vägen. 3.20, 3.37. Eller? Ja, nej, kör ner till Halmstad. Du kan inte trycka in mig i elstängslet. Det är inte så bra. Det är inte så bra. Nu är det dagen efter. Efter stallet så... Alltså jag var så trött. Jag var så trött så jag somnade sött så att säga. Carl har öppnat sitt fiskespö han köpte. Vad var det du skulle fiska? Abborre med det? Spännande. Och här har vi kassarna. Gud, alltså den här läpparna var ju inte fin. Jag måste förklara vad det är för spö. Måste du förklara vad det är för spö? Okej, vänta. Jag måste bara ta bort det här för det här såg fruktansvärt ut. Okej, berätta vad det är för spö du har köpt. Jag har köpt ett spö från Daiwa som heter Prorex XS. Som har en kastviktsspann mellan 5 och 25 gram. Mm-hmm. Och till det har jag även köpt en rulle från Daiwa. Mm-hmm. Som är i storlek 2000. Mm-hmm. Och har en utveckling på 6.1.5 tror jag det heter. Mm-hmm. En liten högre utväxling så att säga. Som är bra för just
gick fiske. Precis. Abborrfiske. Exakt. Wow. Ja. Grejer, tunga grejer. Dyra grejer, nej det var inte dyrt. Här har vi då som sagt kassarna. Så jag ska ta och avsluta den här videon och så ska jag sätta mig och spela in halvideon helt enkelt. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att hänga med på den här vloggen. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!